Carola Häggqvist försvarar sig efter oplanerade händelsen inom familjen. Carola och Zoe Häggqvist har fullt upp där hemma just nu. Mitt i allt får de även kritik för vad som skett. Oansvarigt, skriver en. Carola Häggqvist visar gärna upp delar från sitt privatliv på Instagram. Ofta är hennes dotter Zoe med på ett hörn, som hon håller så kärt. Nu senast är både djur och Zoe involverade i ett inlägg. Det är i en lång text på Instagram som Carola beskriver både lycka, död och oro i ett och samma inlägg, en virvelvind av info med andra ord. Carola och Zoe Häggqvists två katter dräktiga samtidigt, kattunga har dött. I inlägget skriver Carola hur deras katt fått kattungar. Det hela blev dramatiskt då katten behövde snittas och en kattunge dog. Hon skriver hur de är glada över kattungarna som klarade sig lever kvar och att så är bestämt sig för att behålla en liten krabbat. Så kom livet till oss med formation av ett hjärta. Vi fick kattungar i veckan. Och en med ett så vackert tydligt hjärttecken. Så fint. En liten unge klarade vi dock inte trots akut resa till veterinär och kejsarsnitt på Lucia. Men nu gosar de tre vid mamman och allt blev väldigt hastigt, så som livet kan te sig mellan alla våra inplanerade möten och uppdrag. Vackert att åse på lilla vita kattungen med hjärtat och sina svarta syskon bredvid sig. Så är jätteglad och vill behålla åtminstone en kattunge. Hon nämner även att hennes andra katt blivit dräktig samtidigt, vilket hon verkar ana kommer att mottas med kritik. Carola försvarar sig efter händelsen, piller hit och dit. Carola skriver att hon vet att det är slarvigt att katterna inte är steriliserade. Sankta har också blivit på smällen. Ja, jag vet. Piller hit och dit, men nu är i alla fall Lucia steriliserad då allt inte var toppen inuti enligt veterinären, önskar dig en omsorgsfull helg på många sätt till dig. Precis som Carola verkar ha anat är det flera i kommentarerna som påpekar hur det hela har blivit. Oansvarigt, skriver en. Fint och viktigt med kastreringen, det ihop med idkip höjer statusen för katter i Sverige och minskar antalet rymningar och hemlösa oönskade katter som far mycket illa. Upprätta adoptionsavtal för de små med kastreringskrav, går bra att göra detta från cirka 6 månader och de kan bli könsmogna så tidigt i livet tyvärr, med komplikationer med mera. Lycka till med både stora och små värdefulla liv, skriver en annan.